Kära Maximivan och välkomna till ett väldigt, väldigt konstigt spel. Vi har Toffe med oss. Hej! Och jag blev tillfrågad på en stream om att kolla in detta spelet. Och Toffe kollade in det och tyckte att det såg bra ut. Och så tänkte vi köra igång det. Men det var, har varit hur mycket buggar som helst bara redan att komma hit. Och du har inga kläder på dig. Jag vet, du, i farten så hann du väl inte ha på dig några andra. Nej, och du ser inte så mycket bättre ut, du kan ju säga. Jag kan inte se mig själv. Ser jag ut som en vampyr eller en... dykare. Mer åt en dykare, fast ändå inte alls. Men vadå, hur på det här? Mer åt en dykare, fast ändå inte alls. Ja, men du, det finns något som heter photo mode. Kan du lyckas se dig själv? Ja, men det är lugnt dykare ändå. Nej! Åh jävlar, man kan lägga Instagram-filter och grejer. Ett eller vad ändrar dagsljuset? Ser du det ändras? Nej, jag kan ändra mitt eget kan jag göra. Alltså det var ändras temporärt, va? Till och med borde kan du ha. Fan vad bra. Jävlar, det här är en fin bild. Hur fan tar jag kortet ens? Ingen aning. Åh nej, nu går solen. Men så sprang du iväg att du går runt. Men vi får lista ut vad fan är detta spelet handlar om för det första. Medivac ship worker är vi ska bli. Det står här, an oil tanker worker has become critically ill and requires medical treatment. Transport a sick worker to the hospital for treatment. Vad kan du se han här? Ja, sick room. Jävlar, han är ju skitlångt folk. Kan vi hitta en båt eller? Jag tror det är det som är grejen, att nu ska vi nog bygga oss en båt. Det springer så jävla tunt. Ja, visst är det asdåligt. Animationen är så fruktansvärt hemsk. Ja, för fan vad mörkt det är. Kan vi inte bygga en lampa först? Kan vi inte sova någonstans? Ja, här är fan köket. Vänta. Pick up. Nej, vad fan. Jag fick en stol i hand. Eller nej, det är du som bygger en stol i hand. Fan, jag kan inte se ett piss. Om han är, alltså, behöver hjälp, varför ringer han inte sjukhuset? Varför ringer han två jävla idioter på? Shit, det blir dag direkt. jag hittade knappen för att styra solen. Okej. Kanske var därför han valde oss. Varför vi är fan gud. Jag hittade en tunn där. Man kan styra vädret också. Kan man? Får det väl regna? Helvete vad det. Sluta regna med fan. Det här ska vi inte leka med. Okej, ska vi ta bygga en båt eller? Ja, vart gör vi det då? Men, här var en arbetsbänk. Är det här vi ska bygga båt? Fanns det? Ja, men då är det såklart det här. Och vi ska bygga från scratch. Var vi marketplace? Ja, man kan loada båten. Span, här har vi, nu har jag en båt här. En sak gick av direkt. En dålig båt du har. Ja, den sög. Ja, nu måste vi hämta han. Han är ju jättesjuk ju. Ja, just det. Men vad har vi medical supplies då? Skulle vi inte hämta det? Eller, vänta. Ska vi åka till sjukhuset för att hämta medical supplies? Är det så det är kanske? Han är lite vinglig den här. Ja, du. Och du står helt rakt för det. Jajamän. Jag är gud. Alltså, jag åker helt rakt nu. Vi ska fan ta rädda. Två inkompetenta jävla idioter ska ta rädda den här. Fan, han ringde oss istället för liksom sjukhuset. Ja, men det var upptaget på SOS, du vet. Då får man den. Nej, jag tror att det bara är så här, vi är hans trusty friends liksom. Han litar på sina vänner. Även ifall en av dem inte står på sig kläder. Ja, men vad fan, jag låg och sov ju. Vi kör ju dag nattskift ju. Då måste jag ju liksom hjälpa till här. Oj, ja. Men det här är bra. Kolla när man springer och hoppar. Det ser ut som att man lever. Det var ingen animation eller någonting. Ja, här har vi en. Det är tjej. Vad vill hon? Hej. Nej, hon vill ingenting. Okay. Här är det. Nej, vänta. Vart är det? Är ni inte inne i någon... jävlar, det var en doktor. vad sur han blev. Här är toaletten. Han höll på med så här rektostopi. Är inte det här medical supplies? Jag har en låda. Är det här rätt?
Ja, jag tog också ut en sån låda. Jag har en tom låda här. Är det medical supplies eller? Den lär du inte vara något i. Okej, men jag har också en låda här. Det står ju att det är taket den har. Ja, men det är ju hospital liksom. Jag tror bara att det är för huset. Ja, ah, okej, det är bara för att markera att det här är hospital. Att det får bli infattare. I guess. Okej, men då tar vi de här. Tog du möbler också? Jag trodde det var en låda. Det är TV. Ja, det var inte alls rätt. Det är som att det är så här, du ska få din medicin liksom. Ja, ah, men det här ser ju ut som medicin liksom. Ja, ah, men då kör vi på det. Jag har ingen bättre val. Nej, alltså det här var ju faktiskt det som såg mest ut som läkemedel i mina precis. Ögon. Precis. Okej, okay. F to pay respect. Perfekt. Ja, åk inte för fort nu så det ramlar ut allt. Vårt. Nej, men det är lugnt, vi kör nu. Åh, oh, shit, det ramlar bara ut! Åh, shit, ta hand om det här! Nej! Jag kan ta upp stegen. Rakt in i liksom propellen. Men det flyger upp i luften ju! Okej, lägg den i båten. Då kör vi försiktigt, försiktigt. Full fart. Jag kommer bli så jävla solbränd. Ja. Ja, men fattar inte på sig kläderna. Ska ut och rädda stubbar. Jag tycker det är kul för att mer, när vi kör så här, ibland laggar det till lite smått så här. Ser inte jättefarligt ut på video eller liksom på spelet. Men Serven var helt ur, liksom total. Den bara drrrr, den bara fail alltihop. Bara rensa, bara delete och allting bara. Ingenting märks i spelet. Fan vad snygg bild här. Måste ta kort. Du är så naken på framdelen liksom. Ja, men det gör ju inte jag det långt. Åh, oh, det är kärnkraftverk, ser du det? Oh, hoppas vi inte ska dit. För om det smäller blir det ju inte kul alltså. Så fort man ser kärnkraftverk så är det såhär bara shit, oj därifrån, det smäller nog direkt. Oh, jäklar, det är 4,2 kvar. 4,2, hur länge, alltså har den här ens bensin så långt? Det måste ju vara något vi har missat. Ja, vi har säkert bara hittat lite matteböcker typ. Vi är ju rädda om de är läkemedel. Det här är ett värdekvarn. Eller vad fan heter den? Ja, vad heter den? Värdekvarn, fan vad bra. Vindkraftverk. Ja, just det. Vi åker inte dit, det kanske smäller. Alla kraftverk kanske smäller. Det är jobbigt att få tandvärk. Varför börjar båten fly? Nej, oj, jäklar! Du fladdrar! Är du bara aktar dig, båten kanske smäller? Jävlar, vad surven ger error! Ja, ah, är det bara en snubbe på en båt? Tydligen. Fan, det är skitbra. Vänta, åker vi bara... Hallå! Nej, våra paket! De flyter iväg! Nej, nej, nej! Ja, jag har ett paket i alla fall. Okej, okay, jag tar det andra. Vi kastar ett... Åh! Oh. Åh, oh, det gick jättebra att kasta upp det. Hur det? Ladda lite grann bara. Ja, typ ladda en sekund. Oj! Nej, inte så mycket! Landa på taket, där åkte ner! Så, nu är jag på båten. Vad är han? Vad är den sjuke jäveln? Bakom dig. Det är någon av dem här inne. Vadå, är det gissningsspel till vem som är sjuk? Ja, ah, han här! Är det han där? Ja, ah, kolla! Stop following! Åh! Oh! Oh, follow. Men vi ska få han att åka till sjukhuset! Åh! Oh. Så, nu följer han efter mig! Okej, ja, ja, ja! Men du, han har ju medicinen här, varför ska han åka till sjukhuset? Så jävla kul att komma tillbaka och bara, nej, det finns ingen medicin! På båten. Han bara, jag är sjuk men jag kan hoppa i vattnet och simma till båten. Nej, vad fan händer med båten? Och vad gör han? Han sjunker båten han ju. Varför åker han inte hit? Vill han inte eller frisk eller? Okej, okay, nu kör vi då. Stop follow. Yes! Jaha, jag behöver inte göra så. Jag håller mig här. Det känns lugnt. Okej, nu ska vi bara åka 10 minuter till. Alltså, var inte han sjösjuk innan så där vi blir där nu? Nej, då fan. Det fungerar inte. Nej! Lugna ner dig! Nej! Vad är det som händer?
kommer ju dö, för fan. Ja, men var inte arg redan dö. Varför kan den inte få den jävla vanlig spin? Men kolla där bort den käken. Ja, men fan inte dit. Men det är kanske lika bra. Det går åt helvete det här i alla fall. Akta dig, det kanske smäller. Alltså, det här är det här ens båt. Jag är bara osäker. Wow! Wow! Nej! Det är lugnt, vi kan åka upp, alltså, vi kan åka upp och ner på det lugnt. Hoppa på här. Jag åker upp och ner ute klok. Nej, men hoppa på bara. Vart? På den. Där under. Ja. Eller ja, det är över nu. Alltså, du får anpassa dig väl. Ja, men hur fan ska jag få med mig han upp då? Nej, men dela bara på han och followa och så hoppa upp där. Du kommer ingenstans. Jo, men kolla här, jag kan faktiskt åka fram. Så länge propellern åker ner i vattnet ska jag. Ställ den här så att den trycks ner. Hoppa ner. Det går, jag lovar. Hur tyckte du det här vart då? Det gick ju gå skitbra. Okej, jag tror att vi är lite köra. Vi är 5 kilometer ifrån. Alltså, jag tror vi är tvungna att typ simma till land och sen bygga en ny båt. Ja, ska vi låta han ligga här då? Nej, men han kan också simma över hela havet. Ja, vi kan väl simma tillbaks. Varför inte? Simma 5 kilometer. Alltså, det, varför hämta för han ens då? Om man ändå skulle simma hela vägen. Det är ännu värre att vi lärde han precis att det där kunde smälla. Nej, vad fan? Han är inget väl längre. Vänta, ja, pick precis. Up. Holy är kul. Har jag han på mig? Vad fan är det här med jävla skit? Han har ju brutit sina ben på den här. Kom här lilla gubben. Jag bara droppar huvudet hela tiden. Kom här lilla gubben. Sjuke fan. Åh, oh, det är hajar och skit. Va? Ja! Han bara simmar fortare! Nej! Jävla elak, du håller den snubben alltså. Ja, alltså jag håller inte ens. Det är han som håller mig på lån. Inte nog med det. Det står att han är 3 meter ifrån mig. Han undrar inte. Åh, nu nya hajar! Nya hajar? Jag har inte sett de första hajarna. Jag tror fan att... Den här snubban är mått bättre ifall vi inte la oss i. Han hade bara fått sötta där ute och kräkts lite grann så hade det varit bra imorgon liksom. Ja, alltså han var på ett skepp. Varför åkte inte dem till sjukhuset? Varför var vi tvungna att åka och hämta hans jävla rötna medicin som egentligen bara var några böcker? Och sen åka till honom, hämta en krasch av en båt och simma till powerplant som kommer smälla där som helst. Men du, hur vet vi att det går att bygga en ny båt här? Ja, det är ju en chans nu att ta innan det smäller. Okej, jag är på hörn! Vi skulle ha byggt en helikopter istället. Det är ett vindkraftverk. Gå inte dit. Det kanske smäller. Ja. Nej, jag trillade på ett stup! Nej! Med han på ryggen. Ja, alltså han har ju varit med en bättre dagar. Det finns ett ställe. Åh, vad bra. Stackars jävel alltså. Har vi en workbench här? Nej. Han kommer ju anmäla oss för det här. Nej, men alltså vi gör ju han en tjänst. Vi får han frisk. Men alltså bästa sättet att bli frisk är ju frisk luft. Älskar hur du inte liksom rubbas än som att han ligger där. Du hade kunnat ha en snubbe på dina axlar hela dagen och du hade inte märkt det. Too strong. Ja. Vad är det här jävla power grid? Vad är det här? Stopp. Nej, vad gör du? Jag tittar på en knapp. Vi måste åka med ner. Men det är ju ett kassavalv här borta. Oh! Och släpp igen för fan, vi måste öppna dörren. Kolla vad coolt ställe, kan inte vi släppa honom här? Nej, jag ramlar ner i källaren! Jag kastar ner toxic waste också, det är lugnt. Ja, det äter vi till frukost. Jag tror man ska bygga ubåtar här. Va?
Ja. Oh! Jävla ubåtar. Det här kan vara en sån grej som... alltså så slutlagring. Men här borta fanns ett ascoolt rum. Oh! Det här är hjärtat, hörru du. Är det här hjärtat? Det här är reaktorn. Oh shit, är det här som kommer smälla? Ja, det här är reaktorn. Går jag baklänges för dig med? Nej. Om men du går till men här, luften. Vi har liksom ett party, fast istället för att säga liksom get down liksom, så säger man meltdown. Meltdown. Det här är turbin. Är det en turbin? Turbinhallen, jajamän. Är det medicinen? Nej. Här ska vi inte lägga någon. Hur fan ska vi komma ifrån då ifrån? Det är nästa fråga. Våran båt är borta. Det finns en ö inte jättelångt härifrån. Vad fan är det där? Är det en tomtegran? Va? En tomtegran? Kanske kan vara typ en oljerigg. Men det ser ut som en tomtegran. Vi är bara helt inkompetenta. Alltså. Du bara, ah, shit, vi ska rädda snubben från en oljerigg. Vi åker till sjukhuset, hämtar deras läroböcker. Åker till en båt som heter oljerigg. Hämtar snubben, kraschar båten, blir jagad av hajar till ett kärnkraftverk. Och där kan vi inte smyga hela båten. Och då kommer vi på att vi har gjort fel. Alltså, vi kommer få sparken, Marcus. Fattar du vad vi har gjort? Vi köper en lilla... Lilla. Alltså, han kanske bara hade en förkylning. Snart har han ju liksom brutna oj, ben och allt. Jag råkar tappa honom. Ja, jo, exakt. Han kontaktade för liksom hospital innan vi kom. Liksom. Ja, men jag har sagt till någon att jag kan få en ride. Liksom. Vad är det som händer? Bara, jag har bara en förkylning. Du vet. Kommer han ut dit utan ben och armar? Liksom. Knäckna. Jävla sargad, stackaren. Alltså... Han bara, det händer lite grann. Varenda simtag du tar så kommer han få en ny så här kallsup liksom. Han bara. Det är hans första dag på en oljebåt. Och så råkar han bli sjuk. Så han handskas med de här jävla idioterna. Det är en julgran det där. Visst fan är det där. Det är bara ingen oljerigg, det är tomten som bor där. Vi har simmat i Nordpolen. Fatta vad kallt det ska vara i vattnet. Eller är det Sydpolen han bor i? Nej, norr. Är det norr? Ja, ja. Sydpolen. Nej, han bor på Nordpolen. Vadå, jag vet inte, han kanske har flyttat. Vem fan vet. Ja, det kan han göra. Han måste inte bo på samma ställe här tiden. Han snissar bara, åh, tusentals år. Miljöombyte. Han snissar bara, åh. Okej, okay, vi är på land, fan. Nu vill man hitta workbench. Det är en snubbe här, han är klädd som mig. Det är min kamrat. Va? Men du, det finns ingen workbench här. Finns det fortfarande ingen workbench? Nej. Men kan inte vi bara fråga dem här? Bara, kan inte ni kalla på hospital så att vi kan få skjuts? Nej, då kommer det två nya idioter som ska sänka båtar. Två nya idioter kommer ut. Och så kommer vi bara dem som blir bärda och uppätna av hajar. Okej, okay. det är fan inte ett val. Det kan vi inte ta risken för. Nej, det finns inte en chans alltså. Det är bara simma. Ja, men shit alltså. Men ser det som en bra grej, vi får ju benmuskler. Varför är det så jävla brett emellan låren? Jag vet inte. Så julbent deluxe alltså. Men det kanske var att liksom, han slog till pris där under. Liksom, när han var liten. Han hoppar och landar på soffkanten och så här, vad soffkanten? Han hängde i fläkten, du vet, i taket. Ja. Och så bara flög därifrån och bara landade rakt skrevet i soffkanten. Och sen fick han leva med det. Det är ganska kul att så här, liksom 50% av alla invånare i den här världen har gjort samma sak. Det är värsta epidemiken. Det är bara ett problem i samhället liksom. Hur vet vi att den här snubben är sig sjuk? Kanske man precis landade på soffkanten.
Han har inte sagt så mycket som vi vet ju inte. Han bara kvider liksom. Ja, men berätta vad som är fel med det då. Nu är oljeriggen här. Det var inte en gran. Nej, det är en oljerigg. Tomten har inte flyttat. Okej, kommer du upp här? Jag håller på att lägga på en livboj. Åh oh, nej, det gick ju nästan. Nej, livbojen har inte hål i sig. Nej, okej, jag hoppar i och simmar. Hejdå. Hej. Men alltså kommer inte det vara ett problem när vi har lämnat honom? Kommer inte vi behöva simma tillbaka till våran ö då för att kunna skapa en ny? Oh. Men du! Jo. Jag såg ju något förut. Aha. Det finns ju en fast travel grej. Va? Nej. Jo. Vart då? Du bara klickar på kartan. Du kan klicka på sjukhuset och bara fast. Eller nej, det är bara till hem. Island for sale! Du kan köpa nu. Men ska vi testa fast travel här? Ja. Men får vi med oss honom då? Kommer han ligga i vattnet ensam? Oj, nu kraschar det. Fan, vi skulle fast simma den här vägen. Fan, vi var så nära! Ja, hur lätt som helst var det. Det här är en historia. Jävla länge. Ja. För ingenting. Jaha, ja, dörren var en glasdörr. Jag försökte gå igenom den. Slängde du in den i glasdörren? Ja. Okej, men vad fan ska han vara? Doktor, här. Här är min nummer. Så! Oh! 15 000! Jävlar! Eller ja, vi vet ju inte riktigt vad pengar är än, men... Nej, det är sant. Men det var mycket siffror. Ja, mycket siffror. Woho! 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 Ja, i alla fall. Nu har vi kört Stormworks, heter det. Ja, det... Ganska rejält buggigt i multiplayer. Eller det fungerar helt okej när man väl fick igång det, men det var buggigt att få igång det. Verkar ganska kul att bygga grejer. Lägger man mycket tid i byggandet så blir det nog ganska kul. Men det känns inte som att det är jättemycket grejer att göra förutom typ påhittade missions typ. Ja, men det tror jag kan bli riktigt kul. När folk börjar liksom göra egna missions som är riktigt komplicerade. Du måste bygga någonting som... du ska ta med dig 14 tunnor, du ska ta med dig 15 pers och sen ska du åka till tre platser liksom, eller sådär. Exakt, alltså beroende på hur avancerat det går att göra så kan det bli jävligt kul. Just nu verkar det bara vara så här att du ska frakta en pryl dit bort, typ. Ja, precis. Så. Men jag ser potentialen i det här. Ja, jo, definitivt. Och jävligt god grafik också, tycker jag. Ja, det var helt okej, schysst. Ja, i alla fall. Tack så mycket för att ni kollade. Tack så mycket till Toffe som var med. Tumma gärna upp om ni gillar det. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då!